I den här uppgiften så har jag ritat av ett faktorträd och det jag ska göra här det är att jag ska primtalsfaktorisera det här talet 48. Själva faktorträdet kan jag bygga upp på lite olika sätt och jag är inte van på att ha ett faktorträd som är uppritat i förväg utan det brukar jag ta och rita upp allt eftersom att jag behöver. Men hur kan jag dela upp talet 48 i faktorer? Ja, 48 det är detsamma som 12 multiplicerat med 4. 12 multiplicerat med 4 det är 48. Och talet 4 kan jag dela upp i två stycken faktorer. Därför att jag vet det att 2 multiplicerat med 2 det är 4. Talet 12 här, det kan jag dela upp. Jag vet det att 12 det är detsamma som 3 multiplicerat med 4. Och eftersom att jag vet att talet 4 kan jag primtalsfaktorisera som 2 multiplicerat med 2 så kan talet 12 primtalsfaktoriseras som 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. 2 multiplicerat med 2 det är 4. 4 multiplicerat med 3 det är 12. Så här har jag mitt faktorträd. Så B-uppgiften. Här skulle jag ta och dela upp talet 48 i primfaktorer. Och då skriver jag talet 48. Och så skriver jag de här primfaktorerna och jag börjar med de lägsta. Så jag tar 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Så här har jag min primtalsfaktorisering. C-uppgiften då. Här ska jag titta och bestämma vilka positiva tal som 48 är delbart med. Och då är det så här att talet 48 är jämnt delbart med sina primtalsfaktorer eller en produkt av dess egna primtalsfaktorer. Så talet 48 är jämnt delbart med 2 eftersom att 48 dividerat med 2 det är 24 och 48 är också jämnt delbart med 3 av samma orsak. Jag kan också ta 2 multiplicerat med 2 som är 4 och jag kan ta 48 dividerat med 4, det visste jag ju var 12, så jag kan ha en 4. Och sedan så kan jag ta 3 stycken sådana här 2. 2 multiplicerat med 2 det är 4, multiplicerat med 2 det är 8. Så 48 dividerat med 8 går också jättebra. 8, sådär. Sedan så har jag även 12. 48 dividerat med 12 går jättebra. Och hur får jag 12? Jo, jag får det genom att ta 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. 4 multiplicerat med 3 det är 12. Så 12 är också ett positivt tal som 48 är delbart med. Sedan så kan jag ju ta, nu har jag ju tagit en tvåa, jag har tagit 2 stycken tvåor och jag har tagit 3 stycken tvåor. Då kan jag också ta 4 stycken tvåor och multiplicera dem med varandra. 2 gånger 2 är 4, 2 gånger 2 är 4, 4 gånger 4 är 16. Så 16 är också ett tal som delar 48. Sedan så har jag några tal kvar. Jag har talet 6 och talet 6 det får jag om jag tar 2 multiplicerat med 3 så får jag en 6. Och sedan så, nu ska jag räkna hur många tal jag har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sedan så har jag 2 stycken tal till. Och ett tal som alltid kan dela ett annat tal, det är talet 1. Och det andra, det är talet själv, alltså 48.
Så om jag nu sorterar de här i storleksordning så får jag talet 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16 och jag ser att jag har glömt ett och det får jag om jag tar 3 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2. Alltså 8 gånger 3, 24. 24 är också en delare. 24 och 48. Där har vi dem. Och som ni ser så är det väldigt lätt att glömma bort någon. Men om man systematiskt går igenom och ser vilka primtalsfaktorer man kan multiplicera med varandra så kommer man att få fram alla de här delarna. Men det är en väldigt stor mängd delare som delar talet 48.